Sådär, consider yourself fullärd. Vi har gått igenom massvis med saker i C-sharp och min absoluta förhoppning är att du tyckte att det var intressant och dessutom att du kände att det här kan jag faktiskt använda i många situationer. Jag tycker att det har varit jättekul att ha den här stunden med er och jag hoppas verkligen att ni sätter igång och kodar med de projekterna som ni har framför er och att det här har lärt er en hel del. Jag heter Christian Olsson och jag tackar för den här stunden. Hej för mig!